Kör! Nummer 1, Nowhere's Avenue, har öppnat bäst och tagit ledningen. Galopp för nummer 5, Star och Kalua. 1, Nowhere's Avenue, för nummer 2, Just Invincible. Sedan är det 3, Pitch Perfect, 4, Rio Crow. Därefter nummer 10, Looks Like Queen. 9, Razamatas Face, 6, Hövings Venus, 8, Richard Lorette. Ur den första kurvan har vi nummer 1, Nowhere's Avenue, i ledningen. Följs närmast av nummer 2, Just Invincible. Sedan 3, Pitch Perfect. Första 500 meterna, 1:15,2. 1, Nowhere's Avenue, är i ledningen före nummer 2, Just Invincible. 3, Pitch Perfect, 4, Rio Crow. Femte häst nummer 10, Looks Like a Queen. Därefter nummer 9, Razamatas Face. Längre ner i andra spår finns nummer 8, Richard Lorette. Har invändigt nummer 6, Hövings Venus. Så avslutar nummer 5, Star och Kalua. 8, Richard Lorette, har galopperat. Samtidigt når nummer 1, Nove. Diskvalificerad nummer 8, Richard Lorette, Thomas Urberg. En 16,2 öppnar man första varvet på. Nu börjar man sista varvet med 1, Nowhere's Avenue, längden före 2, Just Invincible, 4, Rio Crow. Så är det 3, Pitch Perfect, 10, Looks Like a Queen. Där bakom 9, Razamatas Face. Avslutar ju 5, Star och Kalua, och 6, Hövings Venus. Ut på sista bortre långsidan, 800 meter återstår med nummer 1, Nowhere's Avenue, i ledningen. Någon längd före 2, Just Invincible, och nummer 4, Rio Crow. Sedan 3, Pitch Perfect, 10, Looks Like a Queen, 9, Razamatas Face. 1, Nowhere's Avenue, längden före 4, Rio Crow. Invändigt där finns 2, Just Invincible. Fjärde häst i 10, Looks Like a Queen. Nummer 1, Nowhere's Avenue, drar undan någon längd före 2, Just Invincible, och 4, Rio Crow. Sedan är det 10, Looks Like a Queen, och nummer 9, Razamatas Face. 9, Razamatas Face tar upp jakten på 1, Nowhere's Avenue, som har en stor ledning in på upploppet. Nummer 1, Nowhere's Avenue, i stor ledning. Före nummer 9, Razamatas Face. 1, Nowhere's Avenue leder. Före 9, Razamatas Face. Och det är en klar seger för nummer 1, Nowhere's Avenue. Kristoffer Eriksson är snabbt tillbaka i vinnarcirkeln. Nu vinner han med egen tränade nyförvärvet Nowhere's Avenue. Ett lopp i svensk travsports ungdomsserie för 4-åriga ston. Grattis! Tack så mycket. Det var ett nyförvärv som hette duga. Ja, nej, hon har tränat rätt så bra tycker jag, så jag räknade med att hon skulle göra en bra prestation. Men hon var kanske lite bättre än jag trodde nu. 14,5. Ja, och gjorde det så enkelt. Hon sprang mest och lyssnade på de andra. Så att, tar hon nu detta bra så är det nu rätt så bra i klassen. Mm. Du har kört den en gång och vunnit med henne direkt. Vad känner du är det bästa med henne? Jag vet inte riktigt. Jag har tränat på precis som alla andra hästar hemma. Så jag tror bara jag har kört den en gång innan hon startade. Hästarna som är så jättebra, eller banan väldigt snabb ikväll? Ja, banan är fin också, men hästarna, de jag har vunnit med, har ju varit två väldigt fina hästar. Så att, tiderna i sig spelar mindre roll. Det har ju varit bra hästar, men banan är kanon. Arta sett en bra kväll där. Ja, det ser bra ut. Grattis. Tack. Kristoffer Eriksson vinner kvällens andra race. Han gör det med Nowhere's Avenue.